here. Tell me about the song you're about to perform. I'm singing a song with Fives of Fives, and it's a great song. I'm very glad to be singing with. Is it as good as Kids in America? It's a great song. All right. How did you guys meet? The boys came to find me. Yeah. They did, in London. They came to find me in London, yeah. All right, I see. Christian, vad kul att du fick ihop det med Kim. Ja, det är fantastiskt. Barndomsdröm. Det är så. Ert nya album har ju fått grymma recensioner och det heter 1987. Men jag undrar, varför 1987 och inte 86 när jag är född? För att det är det absolut bästa popåret någonsin. Släpptes musik, helt enkelt. Det är så. Och er platta är också riktigt, riktigt bra. Det kan jag intyga. Om man skulle fråga Alexander Bard om 1987 så skulle han...